Ett sånt här fliksystem kan vara väldigt bra för att så att säga lägga ihop information som tydligt hör ihop. Den information du lägger in här i en flik, det är samma som man kan lägga in på en sida. Alltså den kan hantera olika rubriksättningar och bilder om man vill det. Och allt som du normalt sett kan lägga på en sida. Och har du olika mycket information i de olika flikarna så justerar Canvas automatiskt allting på höjden. Så det är ingenting du behöver tänka på. Du kan också givetvis lägga in material både ovanför och under själva fliksystemet också. Om du vill använda just den här typen med som är lite färgglad och du är lite bekant med HTML så kan du också gå in och ändra de här färgerna. I så fall är det den här koden som du kopierar. Jag tänkte använda mig av den lite mindre färgglada varianten, mer stilistiska som ser ut så här. Och då tar jag och kopierar den koden. Och för dig som vill testa detta så rekommenderar jag dig att du börjar med en helt tom sida. Här har jag en helt tom Canvas-sida och jag har bara skrivit sidans titel här. Och det första jag börjar med är att gå till HTML-läget, det här lite farliga baksidan av Canvas. Där klistrar jag in min kod. Och genast ser det ju lite besvärligt ut kanske. Ifall du behöver ha färre flikar eller fler flikar så behöver du veta hur du ska göra. Och för de första flikarna här uppe så är det ganska enkelt. Det ligger allt på en enda rad. Så jag tar och kopierar och klistrar in. Jag måste inte justera det här så att det blir snyggt. Men det sitter i mina gener så det är därför jag gör det. Men här behöver du ändra. Om vi ska ha en ny flik så ändrar du bara flik 8 här och flik 8 här. Och sen finns flikarna, alltså innehållet, finns längst ner. Och det här är betydligt svårare för de ligger på tre rader. De börjar med en sån här div-tagg. Och sen finns det ett paragrafinnehåll och sen avslutar de med en div. Så om du behöver en till eller flera sådana så är det här med tre rader du kopierar. Och sen klistrar du in den precis under den föregående på det här sättet. Det är viktigt att det här som ligger här under ligger kvar så att det finns en ytterligare en div-tagg här på slutet som det heter. Men det var de här tre raderna jag klistrade in och här kan jag då ändra till 8 och så ändrar jag den till 8. Och om jag sparar så ser jag hur det här ser ut. Så istället för 7 flikar så har jag nu 8. Så då kanske du själv kan tänka dig hur man gör för att minska på antalet flikar. Då är det ju då de här som jag tar bort. Jag går till HTML-läget. Om jag vill bara ha 6 flikar till exempel, då kan jag ta bort de här raderna. Nu har jag 6 flikar där och sen behöver vi bara 6 innehållsflikar. Då är det de här 3 på den och 3 på den som jag ska ta bort. Och sen om vi tar och sparar för att se om det funkar. Ja, nu har jag bara 6 flikar. Så hur lägger man då in innehåll i detta? Jo, då behöver du inte gå till HTML-läget. Men här behöver du göra något väldigt speciellt. För att om jag bara markerar och skriver så ser du att själva länken försvinner. Och så vill vi inte ha det. Utan vad du behöver göra, picket här, det är att dubbelklicka på flik. Så att ettan inte blir markerad. Sen kan du skriva. Och då skriver jag mitt innehåll för själva rubriken i fliken, den första fliken. Och då garanteras att själva länken då ligger kvar. Och då kan jag ta bort ettan på det här sättet. Lite lättare är det att fylla på innehåll. Det enda du behöver göra är att du ser till så att du inte går över i ett annat innehåll. Så att du är inne på flik 2 när du egentligen vill vara kvar i flik 1. Så här börjar jag skriva mitt innehåll för flik 1 och här är det väl lika bra snabbspola. Jag har ju en rubrik här också så då kan jag markera den
och sätta som rubrik. Så, sen fortsätter jag med flik 2. Och då gör jag samma sak igen, att jag dubbelklickar på själva fliknamnet. Och sen klistrar jag in rubriken för det. Och nu kan jag ta bort tvåan här. Sen går vi ner till innehåll i flik 2, för det är det handlar om. Och sen så klistrar jag in mitt innehåll här. Och återigen så snabbspolar vi. Så där, och sen har vi lite snygg rubrik där också. Om jag då tar och sparar det här, så ser jag att jag är på god väg att göra ett snyggt fliksystem på min Canva-sida. Ni ser, det står ovanför flikarna här och nedanför flikarna. Det är för att du ska veta och kunna lägga in information ovanför. Annars kan det vara lite svårt att hitta det helt enkelt. Det är därför det finns med. Och nedanför flikarna. Om du vill ta bort något av de raderna och du tänker dig att du ska inte ha något annat än flikarna, så går du enklast till HTML-läget. Och sen är det denna raden som ska bort. Observera att det här Div Class Enhanceable Content Tabs, att den måste vara kvar för att det ska funka. Kan vi ta bort den raden? Och den här raden nedanför flikarna, det är också på en rad. Jag tar bort den. Om jag nu klickar på spara så har jag bara fliken. Ja, då är det bara att fylla på och önska dig lycka till.